Hej och välkomna till det här webbinariet med ABBA School där vi kommer att gå över och titta på Lego Recreations utbud till förskolan. Mitt namn är Magnus och jag kommer att hålla den här presentationen. Har vi tur så kommer allting att fungera bra och att den kommer att läggas upp efteråt på ABBA Schools hemsida under genomförda webbinarier. Jag är då Lego Recreation Academy Certified Trainer. Det innebär att jag kan hålla utbildningar eller håller utbildningar på produkterna och är ganska väl bevandrad i Lego Recreations material, men även vårt övriga sortiment inom programmering och kodning. Och i den här presentationen kommer vi fokusera på just Lego Recreations material till förskolan. Målet med det här är att ni ska få en överblick och se vilka produkter som finns. Är det sen att ni har frågor eller funderingar så får ni jättegärna höra av er till mig efteråt. Webbinariet kan ni inte ställa frågor utan det här blir en sändning och sen får vi ta frågorna i efterhand. Lego Education då har koncept till alla stadier, allt från förskolan till låg och mellan och upp genom åldrarna mellan högstadie och gymnasie. För de yngre åldrarna så är många koncepten byggda då i Lego Educations Duplo-serie. Övrigt uppåt så är det sen då Lego mindre delar. Som ni kan se så finns det då ett antal koncept för förskolan och ett antal koncept för låg- och mellanstadiet och sen för högre upp i åldrarna. Hela idén med det här är att det ska finnas då en liten röd linje genom koncepten och hur man kan använda dem. Och framförallt har man lärt sig att jobba utifrån de läranledningarna och de system som finns för det. Så har man sedan hjälp även när man jobbar upp genom åldrarna. Inte minst som elev. Det är väldigt välstrukturerat material på det sättet. Till förskolan då, så finns ett antal koncept. Och det bygger på att man har att jobba med social utveckling och naturvetenskap, teknologi, ingenjörskap och entreprenörskap. Eller med sociala dimensioner. Och det är grunden i det hela. Sen så finns det till det tillbyggnadssätt som stärker upp då grundkoncepten. Så de två grundkoncepten i Lego Educations förskolekoncept då, det är Steam Park och det är min jättestora värld. Sen så finns det då koncept som stärker upp det här i form av Bygg mig emotions eller Build me emotions som heter på engelska. Konceptet Min första berättelse där man skapar berättelser med hjälp av Lego och bakgrunder som man sen kan berätta till. Så man skapar en berättelse, allt som en grund för att utveckla språk och språkfärdigheter. Och sen så har vi Coding Express som vi också ska titta lite närmare på sen. Där man jobbar med programmering med hjälp av ett Duplo-tåg. Och sen så finns det konstruktionskit som heter tekniska maskiner. Gemensamt för alla dessa att det finns då lärarhandledningar till det här. Det finns lektionsförslag och ett givet koncept som man kan följa. Det kan vara rådligt att börja med detta och sen att gå över kanske och även genomföra egna liknande övningar. När man har ju använt dem här färdigt. Nu är det väldigt mycket material i lektionerna så att man kommer väldigt långt med det. Till dessa då kit så finns det då boosterset som man kan köpa till för att utveckla och jobba ännu mer tillsammans med de här koncepten. Och där då rör, där man bygger och konstruerar rör för att få bollar att röra sig igenom. Det finns en som heter bokstäver. Det finns ett koncept om djur. Och det finns människor. Och allt detta är för att skapa berättelser och göra ytterligare dimensioner i det man redan gör. Och sen så finns det ett kreativt sätt med klossar och sen finns det byggplattor. Allt detta säljer vi från ABBA School och vi är mer än glada till att stötta er och hjälpa er att finna rätt koncept. Gemensamt för alla koncepten är att de innehåller då klossar och komma igångkort som bygger på samma princip. Och sen så inspirationskort, vilket gör att man kan genomföra en övning en gång med en grupp. Genomföra samma övning men kanske inte få samma utfall genom att det är inspirationskort som gör att eleverna tolkar och använder det på olika sätt, inputen från korten. En annan viktig del i det hela då,
det är att det finns ett gemensamt grundtanke i det hela som genomsyrar Lego Educations alla koncept. Det är att man har ett holistiskt synsätt till lärande. Att man lär både med genom att prata, genom att uppleva, genom att taktila övningar där man bygger och konstruerar. Och i det bygger man upp då fysiska förmågor som att jobba med balans, rumsuppfattning, tid och så vidare. Kognitiva förmågor där man jobbar med problemlösning. Att vara flexibel i sitt tankesätt, att skapa effektiva strategier och hålla fokus på omgivningen och den information man får. Att följa regler. Emotionella förmågor. Att ha självförtroende, självtillit. Att kunna hålla lite band på sig själv när man ska jobba i grupp. Att ha hänsyn till andra. Och att kunna reglera sina känslor. Allt detta kommer tillbaka när man jobbar här. Och det också återkommer i de som jag möter som jobbar med och tycker att det här är fantastiskt. Sen naturligtvis så jobbar man också med de kreativa förmågorna. Att utveckla saker, att lösa problem, att ställa sig inför nya frågor och nya problem som man hittar lösningar till. Och att kanske utveckla idéer som man redan har vidare med hjälp av att Lego, att konstruera och diskutera och så vidare. Och inte minst så utvecklar man sociala förmågor. Och det är något som är väldigt viktigt när man går i förskolan. Att utveckla sociala förmågor, att kanske samarbeta med barn från, som är både äldre och yngre. Eller som man inte har erfarenhet att vara tillsammans med. Kanske man gör ett projekt med Lego Education. I detta så ingår det också att komma överens om regler, att förstå regler, att inse att man har olika perspektiv, att man ser på saker på olika sätt. Och allt det kommer tillbaka när man jobbar i koncepten och med lektionerna. Låt oss dyka in och titta på tre av de här koncepten lite mer utförligt. Och de tre koncepten då, det är då min jättestora värld, eller My Excel World som det heter på engelska. Det är ett stort kit med 480 stycken delar där man kan bygga 19 stycken konstruktioner samtidigt och jobba runt dem. Till att det går in i då både komma gångövningar, inspirationskort. Ett väldigt bra och konkret sätt att komma igång. Vi ska titta lite närmare på det sen. Det andra sättet är då Steampark som utgår från att man bygger en liten nöjesfält för att jobba med naturvetenskap, med teknik, med experiment och så vidare. Den vänder sig från 3 år uppåt. Den är lite, kräver lite mer än vad då min jättestora värld gör att komma igång när det gäller förståelse. Den innehåller 295 delar och har då i konceptet 11 lektioner. Och sen sist ska vi titta lite på Coding Express. Där man jobbar med grundläggande begrepp och förståelse runt programmering i form av ett duplotåg. Kittet innehåller då 234 delar och 8 lektioner. Nu kommer jag lämna presentationen och gå över och titta på det lärarmaterial som finns där och ge en liten inblick i det. Sen kommer vi avsluta med att gå in och titta lite på ABA Schools sortiment. Det vi ska titta på först är Steampark. Och Steampark består av ett koncept. Och går man in då på den sidan på Lego Education där man kan hitta koncept. Och här kan vi nu se då ett stort bibliotek med alla möjliga koncept. Alltså för Lego Education. Och går vi in i Early Learning så hittar vi koncepten för förskolan. Går vi sedan in i Steampark så kommer vi in på den här sidan. Nu är den här på engelska. Så kan man göra som man följer och tittar på engelska. Vill man ha den på svenska så får man då ladda ner och använda sig av den svenska handledningen som ligger här. Som man går på download. Konceptet bygger då på att vi har tillgång till Steampark. Och Steampark består av ett antal delar. Och man kan bygga då konstruktioner för att göra övningar och så finns det komma igångkort som man använder sig av. Komma igångkorten, de är till för att inspirera till de man använder med eleverna. Till detta finns det ett fullt stöd i form av en lärarhandledning. Övningarna utmanar eleverna både till att samarbeta och att utveckla saker och ting.
göra övningar som bygger vidare från den första övningen till nästa del i lektionen. Och ett sånt här komma-gångkort kan se ut på det här sättet, och så bygger man och konstruerar utifrån kortet, och sen kan man ju variera sig och anpassa utifrån de delar man har. Övningarna utgår ifrån att man hjälper en parkvaktmästare som i sin tur har olika problem som han behöver hjälp att få löst. Och sen laborerar man och gör hypoteser och så vidare. Går vi över sen och tittar på då Coding Express, så ser kittet ut så här. Vi har då ett kit med ett lok, och loket i sin tur har på undersidan då en liten ljussensor som i sin tur kan läsa av och se färger. Och så programmerar man själva tåget att göra olika saker med hjälp av såna här brickor som man lägger ut, programmeringsbrickor som man lägger på rälsen, som då i sin tur gör olika händelser, allt från ljud till att den blinkar, att den låter och att den ändrar riktning och att den stannar. Sen inspirationskorten ger den instruktioner och inspireras för att bygga då miljöer till tåget beroende på vad den ska göra där. Sen finns ett tillägg till den här, en form av en app som i sin tur kommunicerar med loket. Så när loket kör så ser man i appen att det händer saker och ting. Så det är inte så att man programmerar loket med iPaden, utan att man använder sig av loket för att se händelser och sker på själva appen. För att starta loket så trycker man på det. Om man då kommer åt den eller någonting i vägen så stannar den. Men man startar den med handen. Så allting är då taktilt och man jobbar direkt utifrån konceptet och materialet. Och om vi går tillbaka till resurssidan så kan vi sen gå in och titta på My Excel World, eller min jättestora värld som den heter. Som jag sa inledningsvis, så det är väldigt många delar där man bygger miljöer för att upptäcka och förstå sin omgivning. I konceptet så innebär det då att man ändå kan utföra en lärarhandledning, eller man kan gå över till att jobba på lessons på Lead Education. De två andra sätten vi tittat på här ligger inte på lessons, utan de får man då i sånt fall hämta hem en PDF i form av lärarhandledning och använda tillsammans med korten. Lessons, så finns det då ett antal olika koncept som är beskrivna och man kan jobba med. Låt oss göra så här att vi går in och tittar på vad som händer här. And I'm here to introduce you to My Excel World. My Excel World is a fun and engaging learning solution for preschoolers. It uses building activities, role-playing activities, and idea sharing to develop children's understanding of their local community. The children will explore Rainbow Town with their new friends, Uma, Victor, Wei, Xavier, Yasmin, and Zoe. They'll learn about roles and responsibilities in the community and how to take care of the people around them. Along the way, they'll develop and apply STEAM skills such as engineering, creativity, and math. Let's take a look inside the box. My Excel World is a huge set of 480 classic bricks in beautiful rainbow colors. It encourages creativity and inspires the children's imaginations. The set includes a getting started card with 5 quick activities to help the children get familiar with the bricks, and 10 inspiration cards to show a variety of models to spark new ideas. The set includes enough elements to build all 20 models at the same time. As a My Excel World teacher, you will have 24/7 access to a comprehensive online library of lesson plans. All of the My Excel World lessons are standards aligned and include a learning grid to give you a full overview of the learning goals. Now let's take a closer look at these online lesson plans. Då gör vi så här, att vi går in direkt in till lessons. Och vill man då söka på lektionerna så ligger den här, och ni ser att den ligger på svenska. Kommer ni in på lessons och den inte är på svenska, så går ni in och ändrar här under flaggan, och då kan ni byta språk. Konceptet ser ut, man kan välja produkt och titta på, och i det här fallet så vill vi titta på min jättestora värld. Markerar vi en så. Och då kommer bara de lektioner som har med min jättestora värld att göra. Och då finns det 8
8 lektioner som ligger inom under enhetsplaneringar. Och de kommer att jobba med naturvetenskap, teknik, matematik och sociala färdigheter för förskolan. Klickar vi in här då, så kommer vi in till lektionen och den ser ut så här. Och då ligger varje lektion här. Så låt oss gå in och titta då på lektion nummer 1. Så beskriver den så här att du har då förberedelse. Kommer först. Och sen en engagera fas. Där det finns en berättelse man kan läsa. Och en utforska fas på 10 minuter. Där man berättar för barnen vad de ska bygga och låta dem jobba då i par för att bygga utifrån byggkortet. Och sen 5 minuter för att förklara. Sen så kan man om man vill gå vidare och jobba med utveckling. Det fina med det här, har man en grupp som väldigt snabbt är färdig och ivrig att vill fortsätta, så kan de gå vidare här. Till exempel om man jobbar med barn i olika åldrar eller några som behöver mer tid och så vidare. Och sen finns det tips för hur man utvärderar. Här uppe till höger kan ni se också att det finns en del som handlar om stöd för lärare. Här inne finns det då en huvudmål. Saker du behöver. Och läroplanskopplingar. Kan man gå in och titta på då. Och det här är genomgående för alla koncept från Lego Education som ligger under lessons, så att det finns då det här stödet för dig som lärare. Går vi tillbaka så ser ni att det finns då de här lektionerna. Bygga min stad, hälso- och sjukvårdspersonal, resa runt, utomhusaktiviteter, hjälpande hand, en unik lokal landmärke, en miniaffär och sopsortering. Många spännande lektioner, många spännande stunder som man kan ha med barnen här. Då har vi gått in och tittat på de 3 koncepten som jag vill lyfta fram utav Lego Educations koncept till förskolan. Om du nu är intresserad och vill köpa materialet så kan man gå in och titta på, låt säga då, ABA Schools hemsida. Här har vi då en egen ingång för Lego Education som ligger där överst. Och här kan ni gå in och titta och så ser ni här, läs mer om early learning. Och vill man gå direkt in och titta på sortimentet så kan man trycka på länken nedanför och så kommer man direkt in i vår webbshop. Och här finns det beskrivningar om alla koncept. Vill man sedan gå in och veta lite mer om till exempel Build with Motions så klickar man här och så finns konceptet beskrivet. Det finns länkar och man kan även gå direkt in och handla det här. Samma sak här, om man har då barn som är uppe i förskoleklass så finns ett koncept som heter WIDO 2.0 som fungerar bra från förskoleklass upp till årskurs 3 som handlar också om programmering. Och WIDO-konceptet finns beskrivet här. Det är lite kort om Lego Educations sortiment för förskolan och var ni hittar information ABA Schools webb då. Det var det hela. Är det sen nu att ni har frågor och funderingar så får ni jättegärna höra av er. Mina kontaktuppgifter finner ni på sidan här. Så det är bara att kontakta mig. Tack för idag. Då ses vi nästa gång.